Formativ bedömning, återkoppling. Återkoppling eller feedback är ett centralt begrepp inom formativ bedömning. Återkoppling som stödjer lärande kännetecknas av att den är framåtblickande och tar sin utgångspunkt i den bedömningen som gjorts av elevens prestation eller kunskaper. Den bör vara utvecklad på så sätt att den innehåller information som eleven kan använda och den bör präglas av dialog mellan elev och lärare, där fokus riktas på hur eleven ska kunna komma vidare. Den brittiske forskaren James Nottingham hävdar att det ges alldeles för lite återkoppling och det är synd eftersom rätt sorts återkoppling har stor positiv påverkan på eleven och på elevens förmåga att få syn på sitt eget lärande, självregleringen. All återkoppling är inte effektiv eller ens produktiv. Återkopplingen som riktas mot eleven som person kan exempelvis bestå av ospecificerat beröm. En sådan återkoppling har sällan en positiv inverkan på lärandet. En anledning är att återkopplingen sällan innehåller tillräckligt med information för att eleven ska kunna använda den till att förbättra sin prestation. En återkoppling som endast består av betyg kan också uppfattas som riktad mot eleven som person. I sådana fall riskerar den att fokusera eleverna istället för uppgiften. Detta kan påverka motivationen, i synnerhet för elever som får låga betyg eller omdömen. Den mest effektiva återkopplingen är den som kan generaliseras till andra uppgifter eller som kan riktas mot att stärka elevens förmåga att driva det egna arbetet framåt. Återkopplingen på uppgiftsnivå är inte lika effektiv men fungerar väl i kombination med den mer generaliserbara återkopplingen på processnivå.